Den 7 juni 1972 fann man en mördad tjej. Hennes kropp hade blivit brutalt massakrerad. Över 30 knivhugg spred sig över den halvt avklädda kroppen. Hugg i brösten och i resterande privata delar. Polisen misstänkte genast att detta inte enbart rörde sig om mord, utan även om våldtäkt. De började leta efter personen eller personerna som hade gjort det här mot tjejen och höll då utkik efter manliga, vuxna karaktärer. Men i själva verket så var det en 12-årig flicka som hade genomfört mordet. Hennes namn är Sharon Carr. Medan polisen blint letade efter skyldiga män så planerade Sharon sin nästa attack. Idag ska jag berätta om 12-åriga Sharon Carr som brutalt högg 18-åriga Katie Redcliffe till döds. Vi ska titta lite på Sharons otäcka barndom, varför hon mördade Katie, hur allt gick till och vad som hände efteråt. Detta är en chockerande historia som får vilken människa som helst att inte underskatta vad en 12-åring faktiskt kan göra. Tryck på gilla-knappen om du tycker att detta fall verkar spännande och glöm inte att prenumerera om du inte kan få nog av historier som denna. Men först, låt mig presentera ett spännande spel där du får följa en intressant story, inreda ett hus helt från scratch och ta dig igenom roliga pusselspel. Spelet heter Storrington Hall och denna videon är i samarbete med dem. Det finns en del saker som jag finner underhållande med det här spelet, men min favoritdel är nog själva storyn. Inte bara innehåller den kärlek och drama, utan även lite spännande och kusliga bitar, så låt mig berätta lite om dem. Spelet handlar om en nobel familj som ärver ett stort övergivet hus. I spelet spelar du den yngsta dottern Jane och får upptäcka alla hemligheter om huset och samhället på hennes väg genom historien. Och allt det här utspelar sig då på 1800-talet, vilket automatiskt gör det lite mer så här kusligt och spännande. Tidigt in i spelet får ni stöta på Lady Regina Roth, som är en väldigt ond och elak dam. Historien bakom henne och din karaktärs mamma är lång och mörk. En gång i tiden så arbetade mamman för den kallhjärtade Lady Roth. Men den rysliga och hårda historien om hur Lady Roth behandlade mamman och så många andra som arbetade för henne är bara något du får reda på om du spelar spelet. Storrington Hall finns att spela både på Apple och Android och är helt gratis att ladda ner. Även om spelet har sina små mystiska delar så är det ett väldigt glatt och lättsamt spel. Att se hur ett förfallet, övergivet hus blir till ett stort, majestätiskt mansion inrett i din stil är ganska underhållande det med. Och för att ta dig framåt i spelet och storyn så måste du spela roliga Match 3-puzzles. Installera spelet genom att klicka på länken i beskrivningen eller genom att skanna QR-koden här på skärmen. För då får du som ny spelare en bra bonus, vilket är oändliga liv i 6 timmar. Då kan du spela pussel efter pussel efter pussel och ta dig framåt i inredningen och storyn med stormsteg. Underbart. Nu tillbaka till fallet. Nu kör vi igång. Sharon växte upp i Belize i Centralamerika och under sin tidiga skolgång så beskrev lärarna henne som den perfekta eleven. Hon hade alltid ett leende på läpparna, en bra attityd och var väldigt duktig på att samarbeta. Hon spelade i skolans basketlag och varje gång så presterade hon och gjorde riktigt bra ifrån sig. Runt hennes hals så hängde alltid ett halsband med ett guldigt krucifix. Hon verkade verkligen vara en ängel. Men trots de positiva intrycken som hon lyckades göra på sin omgivning så hade hon det väldigt kämpigt hemma. Hennes pappa var en våldsam alkoholist och hennes mamma Maria hade ett orimligt högt temperament. Och en dag skulle Sharon förändras för gott. Den söta, snälla lilla flickan som hon en gång var. Hon var helt borta. Allt tog en vändning när hennes pappa lämnade mamma Maria.
Efter att de hade gått isär så gifte sig Maria med en annan man vid namn George. Och strax efter detta så flyttade alla tre till England. Man skulle kunna tänka sig att det här skulle kunna bli som en nystart för Sharon. Ett nytt kapitel där hon kunde bli bevisad att en hälsosam hemmamiljö faktiskt existerar. Men så blev det tyvärr inte. Våldet som Sharon hade upplevt hemma i Belize följde med till det nya hushållet i England. Mamma Maria kunde fortfarande bli ursinnig över det minsta lilla och ta till med våldsamma, groteska akter. En gång så straffade Maria Sharon genom att hälla extremt starka kryddor på och i Sharons privata delar. Och det här var liksom bara en av så många sjuka saker. Maria var våldsam mot allt och alla, även mot hennes nya man George. Detta var något som han till slut inte kunde acceptera längre, så han bestämde sig för att genomföra en skilsmässa. När han berättade för Maria att han ville skilja sig med henne, så tog hon kastrullen som stod på uppvärmning på spisen och hällde allt det heta innehållet över George. Det stekheta fettet brände hans hud något fruktansvärt. Sharon var där för att bevittna händelsen, så som många andra våldsamma händelser, men hon gjorde ingenting. Hon stod alltid bara där och så på, helt apatiskt. Maria höll även på med voodoo och brukade uppoffra djur i sina ceremonier, vilket förmodligen även det satt spår i Sharon. Hur som helst, efter allt det här så gifte sig Maria med en ny man. Denna man hade två barn själv och detta gjorde så att Sharon kände sig utstött och oälskad. Vid den här tidpunkten så var hon 11 år gammal och började då söka sig till nya umgängen ute på gatan. Som 11-åring så började hon röka weed, lyssna på gangsterrap och ha på sig allt mer tomboyaktiga kläder. Den glada, perfekta eleven som hon en gång var nu ett minneblott. Hon stannade ute till väldigt sent varje kväll och hängde med sin nya familj på gatan. Lördagen den 6 juni år 1992 så var 18-åriga Katie Radcliffe ute på en klubb vid namn Ragamuffins. Katie och hennes pojkvän hade precis gjort slut och därmed så ville hon bara dra ut med sina kompisar på en klubb, klubba lite och få sig själv på andra tankar. Hon var en sprallig, glad tjej med många vänner och hade en lysande karriär framför sig som frisör. Även om hon bara var trainee så var hon extremt duktig på det hon gjorde och var väldigt eftertraktad. Så man kan säga att överlag så var Katie Radcliffe en väldigt älskad person. Men hur som helst, när klubben stängde så begav hon sig hemåt. Vad som sen hände är lite oklart, men det finns en del olika teorier. Den mest trovärdiga teorin är att efter att Katie hade promenerat själv längs gatan ett tag så steg hon in i en random bil för att få skjuts hem. Och i den här bilen så satt då även Sharon. Vem som körde bilen, det vet ingen, men det var i alla fall inte 12-åriga Sharon som körde. Ett vittne sa i alla fall att de såg henne stiga in i en bil den kvällen. Och det var sista gången någon såg henne vid liv. Dagen därpå så fann man nämligen hennes kropp halvt gömd längs en gata. Hon var brutalt knivhuggen över alla hennes privata delar. När polisen fick se mordscenen som liknades vid något Jack the Ripper skulle kunna göra så antog de direkt att det var en man som hade genomfört det här brottet. Dels för att kroppen var halvt avklädd och så pass brutalt mördad. När tjejer mördar så brukar de oftast göra precis det som behövs för att mörda någon, inte mer och inte mindre. Såklart så stämmer det inte in på alla fall, men oftast så är det så. Det är liksom sällan de fortsätter mörda någon som redan är död. Dessutom så tänkte polisen att det var en man för den anledningen att det såg ut som att Katie inte hade haft någon chans att slå tillbaka. Och
det här kräver ju en väldigt stark individ om någon liksom är helt chanslös. Så då tänkte de att det var en man, för hade det varit en tjej så hade det varit enklare att försvara sig generellt. Så för alla dessa anledningar så fanns det inte en chans i världen i polisens ögon att det var en tjej som hade genomfört det här brottet. Och i synnerhet inte en 12-årig tjej. Att Sharon antingen har fått hjälp av ett par män eller till och med har blivit ditsatt av ett par män är en tanke som har korsat min hjärna. Men grejen är det att några år senare så hittade polisen Sharons dagbok, och det här är ganska avgörande. I hennes dagbok stod det så sinnessjuka saker, vilket var nog för att bevisa att hon var den skyldiga. Under de 2 åren som polisen letade efter skyldiga män så försökte Sharon återuppleva mordminnena och alla känslor som hade känt genom att skriva om dem i hennes dagbok. Hon beskrev hur hon älskade att mörda Katie, hur tillfredsställande det var och hur mäktigt det kändes att bara se henne rakt in i ögonen medan hennes liv försvann. Några sjuka meningar tagna från hennes dagbok, fast översatta på svenska, är följande. Jag njöt av att trycka in kniven i henne. Det fick mig att känna mig mäktig. Jag är en mördare. Att mörda är mitt jobb och att jobba är bra. Jag var född till att mörda. Att mörda är så tillfredsställande. Det är som en drog. Jag blir så hög att jag aldrig vill komma ner igen. Varje natt ser jag djävulen i mina drömmar. Ibland även i spegeln. Men jag inser att det bara är mig själv. Efter 2 år så hade Sharon det svårt att påminna sig själv om ruset. Och svårt att matas av det gamla mordet. Så hon ville mörda igen. Den 7 juni år 1994, exakt 2 år efter mordet på Katie, så var det dags igen. Sharon åkte till skolan som hon gick på i Camberley. Och i korridoren så stötte hon på en elev vid namn Anne-Marie Clifford. Sharon sa då till Anne-Marie att hon hade tappat en krona inne på toaletten och att hon behövde hjälp att fiska upp den. Anne-Marie visste vem Sharon var sedan innan och vågade därför inte säga emot, eftersom att Sharon var känd för att vara en rebell som gjorde exakt vad hon ville när hon ville. Så Anne-Marie följde med in på toaletten, för hon ville inte åka på stryk liksom. Men väl inne på toaletten så högg Sharon henne i ryggen. Kniven var cirka 13 cm lång och träffade rakt in i Anne-Maries lunga, vilket gjorde att den blev punkterad. Men precis efter att Anne-Marie fallit till marken så steg en grupp tjejer in på toaletten. De såg Sharon stå över Anne-Marie med ett brett leende på ansiktet och kasta kniven från hand till hand. De beskrev henne som att hon såg helt sinnessjuk ut. Tjejerna sprang med panik ut ur toaletten och sa till första bästa lärare som direkt ringde till ambulans och polis. Så överlevde Anne-Marie attacken, men hennes läge var kritiskt. Sharon blev i sin tur omhändertagen av polisen som förde henne till Bullwood Hall, en brottslingsinstitution för unga där hon skulle sitta i 2 år. Polisen hade dock fortfarande ingen aning om att det var Sharon som låg bakom mordet som skedde på Katie 2 år tidigare. På institutionen så fortsatte Sharon att vara ett problembarn. Hon hade inte direkt möjlighet att mörda någon där, men en gång sa hon till en annan ungdom som satt inne på institutet att hon ville vrida av henne nacken och spräcka hennes skalle. Sharon började även skryta om alla tidigare brott hon hade gjort, inklusive mordet på Katie. Och så en gång när Sharon pratade om detta så överhörde personalen vad hon sa och sa direkt till polisen. Och det var då nu som polisen bland annat hittade hennes dagbok. Efter att ha läst många specifika detaljer om Katies mord samt hur mycket Sharon älskade att mörda Katie, så var polisen säkra på att de hade hittat sin gärningsman.
Polisen åkte direkt för att förhöra Sharon om mordet på Katie. Och det dröjde inte länge innan Sharon stolt erkände att det var hon som hade mördat Katie 2 somrar tidigare. Polisen kunde under förhöret bekräfta att Sharon verkligen var mördaren, då Sharon berättade om en väldigt speciell, specifik skada som inte hade exponerats för allmänheten. Sharon berättade även att hon hade snutt ett armband från Katies handled. Och att Katie hade detta armbandet var något som bara vänner och familj visste om. Och såklart mördaren som snudde armbandet. Rättegången påbörjades 5 år efter mordet på Katie. Domen blev livstid i fängelse där Sharon skulle sitta i minst 12 år. Strax efter domen så fick Sharon diagnosen schizoaffektiv sjukdom. Ett psykiskt tillstånd där personen i fråga upplever hallucinationer, humörsvängningar och depression. Ingen annan diagnos än den kunde ställas. I år så är det 25 år sedan Sharon fick domen. Men nej, hon är inte på fri fot idag. Hon ses fortfarande som ett hot för allmänheten och sitter inne på HMP Bronzefields fängelse. Och troligen så kommer hon även sitta där tills dagen hon dör. Tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Du får jättegärna trycka på gilla-knappen om du tyckte att det här var en hemsk och spännande historia. Och det är bara att trycka på prenumerera-knappen om du vill höra fler historier som denna. Vi ses nästa söndag. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hej då!